3406 Figuren wie ser Graphen til funktionen f anvend Graphen for at berekna integralen. Og integralen lika med arean under den linjen då. Så det här så har vi 1, 2, 3. Men vi har här 0, 1, 2, 3, 4. Så har vi basen är 3. Multiplicerar med 4. Så har vi 12. Så integralen av den är av den här är 12. I den här så har vi 1, 2, 3 och sen 2. Den är en triangel så har vi 3 multiplicerat med 2. Dividerat med 2. Så har vi 3. Så här är det 3. Vi tittar på C. Det är en halv cirkel. Arean på en halv cirkel är A är lika med radien upphöjt till 2 multiplicerat med P. Men det är halv cirkel dividerat med 2. Så har vi från negativ 2 till 2 så har vi radien är 2. Så har vi 2 upphöjt till 2. Radien dividerat med 2 så har vi 2pi. Och det är ungefär 6, ni får bestämma om det. Men den här ser ut som parallell trapez. Det ser ut så här egentligen. Så. Så, så. Och den här är 1. Och det här är 3. Och höjden är 2. Egentligen, den där höjden är där 2. Och arean på en parallell trapez är hela tiden A adderat med B. Multiplicerat med höjden dividerat med 2. Så har vi 1 adderat med 3. Multiplicerat med höjden är 2. Dividerat med 2. Så har vi 4. Det här är 4. Och det här är 2pi. Som är ungefär 6, någonting kanske. Ni får bestämma där.